God dag, god dag. God kväll, god kväll. Hejsan, hejsan. Hjärtligt välkomna. Tjenare, tjenare. Hej, hej allesammans. Hejsan, hejsan en gång till. Kvällens första tävlande är Robert och Johan. Varsågoda. Kvällens ämne är Magnus och Brasse. Robert? Krogshower 500. Krogshower 500. Stockholms restaurang där Magnus och Brasse slog alla tidigare publikrekord. Vad är Berns? Bravo, bravo! Grattis, grattis! Johan? Sketcher 800. Magnus och Brasse sketcher 800. En fullkomligt lysande sketch som skar genom märg och ben på Berns scen. Vad är kirurgerna? Rätt! Bravo, bravo! Grattis, grattis! Nu ska du få en dubbel chans att framföra denna sketch. Om ni kan alltså. Borstring och goodbye. Ja, men fan på dem ju bättre än vi, de jävlarna alltså. Hörru du, ursäkta mig att jag frågar lite grann, tänkte bara höra med dig. Hur brukar du lägga upp dina operationer? Hur så? Jag menar, så vi inte hackar på varandra. Ja, jag brukar börja så här att jag brukar undersöka om patienten är en man eller en kvinna. Snuttegubbe. Hur då? Hur gör man det? Patientkortet. Förnamnet brukar ge viss vägledning, vet du. Tjejer brukar heta Vera och gör det och sånt där. Och killarna, de heter då mycket mer Erik och Robert. Mm. Hurra, det finns en skillnad mellan dem alltså. Jajamensan. Du är ett snille, du. Ja. Det här blir en baggis. Nu kan jag se, vet du, det här. Det är ju en medicinsensation. Vad är det? Han är ju blind i armen. Ja, men blindtarmen då nästan. Blindtarmen. Ja, nu ser jag. Ja, vilken skillnad. Va? Blind i tarmen. Det är mycket skit han slipper att se. Ja. Stå inte och snacka skiten. Nu kan vi sätta igång. Det här är ju en enkel operation, förstår du? Titta här. Du ser blindtarmen. Va? Du ser. Allt vi behöver göra, va, det är att klippa av den där och sen så kastar vi bort den sen bara. Nej, men inte kan du klippa bort den där. Kan jag väl. Den stämmer precis på beskrivningen. En litet maskformigt bihang. Men, den ska väl sitta på insidan? Vadå på insidan? Hur fan ska vi då komma åt den, har du tänkt dig? Men det är inte klokt. Det är bara öppna patienten. Man kan ju öppna patienten. Du vet, det är ju... Ja visst, det har jag nämligen läst i Det Bästa. Känn på den, du. Det är en sak till dig. Ibland tycker jag att du är jätteäcklig. Vadå? Ja, men vadå öppna patienten? Står du skojar? Menar du allvar? Ja, man lär kunna göra det alltså med en liten skalpil. Eller skalpell man sprätter. Men lägg av, vad äckligt, vad läbbigt. Hade jag vetat det hade jag aldrig blivit kirurg. Då hade jag fortsatt med urmakeriet då. Ja. Men jag har inte fått sparken för jag var så darrhänt. Fick jag bli kirurg då? Ja. Man måste ju leva, vet du. Ja, man måste ju det. Ja. Hur blev du läkare? Va, jag? Ja, du. Nej, jag är ju rörmokare. Ja. Jag var uppe på avdelningen här, vet du, skulle lufta ett element, va? Ja. Så låg det en kille med kolik där. Så tog jag på honom på en gång, vet du, med rörtång och lite svint. Och... Ja. Så ja, på den vägen är det, kan man säga. Nu sätter vi igång och klipper här. Nej. Jag måste hoppa över den här patienten. Hoppa över? Nej, operationen. Alltså jag har fått en släng, känner jag nu här, av Scalis dolorium. Scalis, vad är detta? Du känner inte till? Nej, jag känner inte till. Det finns ett annat namn, kanske känner till, ni mäter under namnet Bakismellus. Nej.
Men kom inte ihåg, det var ju firmanfest igår. Va? Det var firmanfest! Ja, det var det! Och som jag undrat vad jag var igår kväll. Ja, det var därför man är lite stor i mössan idag. Ja, visst. Men det var kul. Det var jättekul. Det var kul. Ja, det var kul. Ja. Vet du, nu kommer jag ihåg. Jag satt bredvid den här lilla sköterskan. Den här lilla tunnhåriga, vad heter hon? Den lilla tunnhåriga, vad heter hon? Jo, hon heter Ellen, för jag kallar henne Skalp-Ellen hela kvällen. Nu har jag hållit bort riktigt ordentligt. Jag trodde hon jobbar på narkosen, vet du, där man söver folk. Ah. Jag kallar henne Eternellen hela kvällen. Men det var inte konstigt, för hon krökar rätt hårt. Jag hörde att det var någon som kallade henne Butellen hela kvällen. Nej, men vänta nu. Nu tror jag du menar hennes syster, nej, vet du. Jo. Det är hon som jobbar ner på spermabanken, vet du. Vi kallar henne Sädercellen hela kvällen. Nej. Den här, hon är mycket tunnare, så det är väldigt... Ännu tunnare? Ja, ännu tunnare, väldigt mager. För det var någon som kallade henne Rebensbjällen hela kvällen. Du, nu vet jag att det är hennes mor du tänker. Nej. Jo, det är det. Hon jobbar på veneriska avdelningen. Hon är svampforskare där. Ja, vi kallar henne Kantarellen hela tiden. Men hon är väldigt duktig på att räkna den där flickan sen, för det var någon som kom förbi som kallade henne multiplikationstabellen hela kvällen. Kan jag ha tagit fel också? Nej, vi hade väldigt roligt faktiskt. Jag satt med några läkare, vet du, och vi blev så fulla. Jo. Vet du vad de sa när de kom med kaffe av veckan? Nu kommer det kaffe med dropp. Det är små kanelbullar, ser du? Nej, oj. Nej. Jo. Nej. Ja, men skojar de om alltså? Ja. Nej, vad skojfritt det är. Ja, det var kul. Ja. Vi hade väl skojat vid vårt bord också. Det var några medicinkandidater, det var apotekarnes eller... Oj. Och sen så blandade vi lite groggar på kvällskröken där. Ja, kröken. Ja, visst gjorde vi. Och vet du, vi fick ihop en hel del fina. Den bästa det var den här, Rom och Nova Locola. Det är den perfekta drinken. Ja, gott. Visst, gott. Ja. Jag satt med obducenterna själv ute nere i frysrummet. Ja. Ja, drack sån här Frankenstein. Vad är det då? Ja, Bacardi och glykol. Alltså, ja, visst. Är det gott? Nej. Det var inte gott. Fast min läkare har förbjudit mig att njuta av spriten. Så. Jävla sprit. Ja. Vad är det? Vadå? Det där. Ingenting. Det kom från dig. Nej. Jo. Nej. Nej. Det. Ja, jo, det fick det i morse. Jag visste inte vad det var. Jag slog upp det i hemmets läkarbok. Det är hosta. Hosta? Hosta. Har du talat så? Nej. Nej, men hosta inte på mig. Hosta på honom. Han är redan sjuk. Hålla på hosta på mig. Det kommer en massa basiller på mig då ju. Vadå bass? Illa har hört talas om en bass. Vad är det för något? Det är basil, alltså det är små djur man blir sjuk utav. Ja, som marsvin vi hade det hemma, alla fick utslag i familjen. Nej, det är små elakartade organister. Nej, men sluta nu. Ja, men vad ska vi göra nu? Vi måste göra något, han kanske tillfrisknar sig själv, det vore pinsamt. Du, vi slår upp i hemmets läkarbok här. Ja, visst, jag vet det. Det är den där råkar, vet du, så är vi. Titta här, det är manaskan. Genomskärning av manaskan. Människan, idiot. Människan. Ja, människan. Nu tar vi det här från början här, så det inte blir något fel, ska vi se. Kapitel 1, sid 1. Diagnos. Diagnos. Ja, nu har ungjävlarna ritat i boken. Hela. De prickar hela... Nej. När temperaturen är hög ut i kroppen, närmare 40 än 37, ja då är han sjuk och då sprättar han i hoppen. Vilket är fallet ut i detta nu. Vi rullar, vi rullar, vi rullar, vi rullar, vi rullar, vi rullar, vi rullar.